Rådjuret Runar har fått en allergisk chock av att ha fått i sig en bit mandel i julgröten. Nu är det bråttom att finna hjälp innan alla tappar andan. Hur går det, Runar? Nej, akta! Staketet! Hjälp! Runar, håll ut! Jag hämtar hjälp! Vad står det här? Sjukhus. Är huset sjukt? Det får gå på vinst och förlust. Hallå, kan du hjälpa mig? Va? Vem sa något? Jaha, där nere. Vad vill du då, min lille vän? Min vän är allergisk mot mandel och behöver hjälp. Nämen, vad tråkigt. Vad heter din vän då? Runar. Heter han Runar? Men vilket gulligt namn. Var har du din vän Runar då? Han ligger här ute i skogen. Jaha, där ser man. Men du, ta och be Runar komma hit själv så kan vi... Men... Det går inte. Han får ingen luft. Han kan inte andas. Ursäkta, jag måste ta det här. Sjukhusexpeditionen, det är Berit. Ja, men hej. Ja, god jul på dig också. Ja, nej, jag ska snart hem. Vad sa du? Nej då. Det är ingenting just nu. Men hallå! Ja, visst. Hur många är ni? Jaha. Ja, men klockan 18 på nyår då? Nej, jag måste göra något. Vad står det här? Öron, näsa, hals och en 4. Ja, jag trycker väl på 4. Vad gör jag nu då? Oj, här kommer det några. Ja, vi har fått en allergisk reaktion så vi får ta en 10 milligram. De där vitklädda tog något från den där vagnen. Det måste vara en sån här. Nu måste jag tillbaka till Runar. Vad trycker jag på nu då? Oj, nu rör det på sig utan att jag tryckte. Nu åker vi hem. Men hur mår du nu då? Ja, men vad fan tror du eller? Hur skulle du själv känna efter en halvtimmes magpumpning? Har ni slutat bråka nu? Ja, men vad fan? Jag förlorade med bara en röst. Fattar det? En röst. Och då hade jag fastat i flera veckor i en omröstning för att hålla vikten. Jag hade nyss blonderat håret och permanentat mig. Till vilken nytta då? Nej. Då kommer den där bitchen och vinner och får vara Lucia i år igen. Ja, men du svimmar ju under uttagningen. Du borde ätit något precis där innan. Då hade det blivit tjock och ingen kille hade ju ens tittat åt mig. Varför måste vi hålla på så här? Vi kommer ändå aldrig kunna se ut som den där trådsmala Kate Moss på reklamaffischen ändå. Vi borde inte läsa en massa tidningar som säger hur vi ska se ut och vara. Hallå? Varför åker vi inte? För att du står för dörren. Oj. Förlåt. Ja, jag tänker inte vara med i Lucia-tåget nästa år. Nej, inte jag heller. Men vad ska vi göra då då? Ja, jag vet. Vi kan väl fixa ett eget Lucia-tåg där alla får vara med, hur de än ser ut. Hur skulle det gå till? Ja, men alltså, vi kan göra om jullåtar. Ni vet, sätta annan text på dem. Ja, det låter skitbra. Men måste vi vänta ända till nästa Lucia? Nej, vi kan väl börja snart och göra om andra låtar. Ja, men alltså, ska vi synas nu då om ett par dagar, eller? Och spåna? Ja, det gör vi. Men mår du bra nu då? Ja, det är lugnt. God jul på er. Ja, god jul. God jul.
Det verkar finnas vettiga människor ändå. Oj, jag håller på att glömma runor. Runar! Runar! Jag är här nu! Får se. Hur gör jag med den här nu då? Runar! Runar! Runar, säg något! Något. Shit. Jag är bättre i halsen! Du fixar det! Ja, det är väl klart. Men kom nu, vi måste vidare! Ja, då var våra vänners äventyr slut för denna gången. Men det är inte slut än. Lyssna imorgon igen.